Palacio do Alborada, den uppgående solens palats. Här bor Sydamerikas mäktigaste man i kontinentens viktigaste land i en stad som inte fanns för 54 år sedan. När Brasilia invigdes som huvudstad den 21 april 1960 hade byggprojektet inletts bara 4 år tidigare. Efter en arkitekttävling utlyst av dåvarande presidenten Juscelino Kubitschek antogs Lúcio Costas förslag med 2 korsande axlar. Costa ritade därefter tillsammans med arkitekten Oscar Niemeyer den stad som kallats för världens modernaste stad. En unik stad utan någon like i världen. Den första film som gjordes om stan var Torgny Anderbergs Morgonrodnadens stad. En euforisk historia om ett unikt projekt. En dröm. En utopi. Nu, 50 år senare, är Brasilia inte längre en dröm. Idag är Brasilia verklighet. Brasilien är det femte största landet i världen, 19 gånger så stort som Sverige och med råge det största i Sydamerika. Här finns gigantiska jordbruksområden och regnskogar. Landet har också Sydamerikas högsta bruttonationalprodukt och är världsdelens ledande ekonomiska kraft. Men i huvudstaden Brasilia tillverkas ingenting. De stora jordbruken ligger inte här.